Här kommer en hälsning till er från sessionssalen på Östrabo. Som många av er vet så har mängder av viktiga beslut fattats här genom tiderna av förtroendevalda i domkapitlet och stiftstyrelsen. Ni som är förtroendevalda är oändligt viktiga för vår kyrka. Det är viktigt att ni finns. Det ni gör, ert sätt att ta ansvar, är det som bygger framtidens kyrka. Nu går vi mot ett kyrkoval och nomineringsgrupperna har uppgiften att ordna listor inför framtiden. Och då skulle jag vilja säga en sak som ligger mig mycket varmt om hjärtat, eller egentligen två saker som är viktiga. Det ena är att jag tror inför ett kyrkoval att man ska tänka, det handlar inte om att hitta namn till listor, utan det handlar om att engagera människor för uppgiften att bygga framtidens kyrka. Jag tror att det är en skillnad på de två perspektiven. Det gäller att vi hittar den där glädjen och entusiasmen i uppdraget som egentligen som både förtroendevalda och anställda. Det var den ena saken. Det andra som är viktigt, det är kyrkomötets viljeyttring. Att minst 20% av de som sitter i de beslutande organen ska vara under 30 år. Det tror jag också är jätteviktigt. Så att vi får den där fina blandningen av erfarna förtroendevalda och nya förtroendevalda. Tillsammans så kan ni bygga kyrka för framtiden. Så med den här enkla hälsningen vill jag bara önska er lycka till och Guds välsignelse.